Nästa glamrocks duo heter Rejser Exx. Är alltså duo, det betyder ju två då. Så det är två stycken pojkar. Det är Simon Wiklund som också är gitarristen i Sanity. Och så är Robin Flink som har spelat själv här med sin gitarr tidigare ikväll. De är sörrockers svar på Simon & Garfunkel, tycker jag. En applåd för Rejser Exx. Oh.
Mårta. Ja, jag heter Ellen Kratz.